Marco. Hoppas. Så, då tar jag torka ut igen. Ja, det är bra, det är bra. Jag har stått så här i nästan 10-15 år. Ja, det är det. Vad roligt. Ja, det är samma. Ja, tjena. Jag har ju något att göra. Jajamän. Ja, det är med. Ja, tjena. Ja, visst. Sådär. Jaha, vad kul. Tack. Varsågod. Ja, det är bra. Ja. Så är det. Ja, det är bra. Jag tror det. Jag tror det. Ja. Ja. Ja, vad ska jag göra? Hej då. Hej då.